Nej, men så jag sa det till henne att det här funkar inte. Jag kan inte hålla på och jobba med amatörer så här. Det är verkligen inte min grej. Det är så oproffsigt så det finns ju inte. Nej. Hjärtat, kan du vänta lite? Håll. Tack. Nej, jag förstår inte. Alltså, det är så amatörmässigt. Jag vet inte vad jag ska ta det. Det är så kul att ha det här teamet runt sig hela tiden. Det är ju... Man får hjälp med allting man behöver ha hjälp med. Och man har någon att bolla idéer med hela tiden. Och skulle man känna sig lite nere så kan man prata med någon. Klara, ska vi ta ett litet röstprov från dig då? Skulle jag kunna få ett IQ-prov på dig då? Vi tar bara några korta repliker så bara. Jag skulle vilja ha naturella krutonger på min lunchsallad. Och det är allting jag har att säga till dig just nu. Tack. Att jobba med Klara Henry är ju jätteroligt. Hon ställer många krav på sin personal. Gör hon. Och det är ju bra. Då vet vi ju vad hon vill. Martin Godse till slut. Hon vill ju mycket ibland. Men det är klart, ska man ha ett eget tv-program då ska man ju vilja någonting liksom. Så att, får man väl ta det. Jag jobbar som redaktör, ja. Och jobbar ganska nära med Klara med innehåll och frågor och sånt där. Jag tänkte att vi börjar ganska tidigt med att fråga om musik och sånt, hennes musikaliska bakgrund och sådär. Ja, precis. Jag tror att många kommer vilja veta. Okej. Okay. Alltså, har vi några andra frågor? Ja, men det går bra, tycker jag. Sen är det ju vissa dagar som det går lite sämre. När hon gick i skolan och sånt då. Alltså, det skulle man kunna fråga om. Men vet vad tycker du om den frågan? Så här tycker jag om den frågan. Hoppsan. Ja, jo, men jag får väldigt konstruktiv kritik och vad hon tycker om mina frågor som jag skrivit. Så hon är väldigt rak där, och det uppskattar jag verkligen. Det gör. Vet du vad vi skulle kunna göra? Jag kan ta dem här. Och du kan gå dit. Där är ytterdörren. Okej. Okay. Hej då. Ja. Nej, man får inget storhetsvans inne överhuvudtaget. Det har jag liksom levt med hela tiden. Att jag vill inte höja upp mig själv över någon annan. Är det någon som kan fixa smink? Hallå? Klara anropar idiotklubben! Tack. Ta det lugnt. Gud vad det luktar. Men aj! Nej, om jag är omtyckt, ja det tror jag väl att jag är. Jag kan inte se varför de inte skulle tycka om mig. Jag är jättetacksam över att jag får den hjälpen. Och att jag får den här möjligheten att göra det här programmet.